Lösekvationen, exakt. Okej, okay, vi ska kolla. Hmm. Jag skulle börja på det här sättet. Ja, jag. Jag vet inte boken säger. Jag har inte kollat. så Jag skulle använda lag 1. Så, lo... Oh, nej. Log av... Uh, 2 multiplicerar med 3 upphöjt till x är lika med log av 4 upphöjt till x. Nu kan jag använda log, log 1. Så har vi log av 2 och därmed log av 3 upphöjt till x är lika med log av 4 upphöjt till x. kan jag använda log 3. Så jag... Log av 2 är därmed 3 log av, nej x ska det vara, inte 3. x, x log av 3 är lika x log av 4. Sen samlar jag alla med x så har jag minus x log av 3 minus log av är x log av 3? När det är 0 så har jag log av 2 kvar där. Är lika med. Ja faktor är x. Här är x, där är x. Så har jag log av 4 minus log av 3. Jag kan göra det på det här sättet nu. Så att jag kan dividera båda led med log av 4 minus log av 3. Det här med log av 4 minus log av 3. Det här blir 1. Så har vi x är lika med log av 2. dividerat med log av 4 minus log av 3. Här har en bok omvandlat den här x till... Här ähm, har jag använt logen 2. Så har vi log of 2 dividerat med log of 4 3 delar. Det kan man göra. Så B. Tar vi en annan penna. Vi gör exakt samma alla x. Så vi 5 multiplicerar med 6x är lika med 7 multiplicerar med 8x. 8 upphöjt till x, förlåt. Eh, 6 upphöjt till x till och med. Okej, okay. eh, använder vi... Dividerar vi med 5, dividerar vi med 5 så har vi 6 upphöjt till x. Eller dividerar vi 8 upphöjt till x också, dividerar med 8 upphöjt till x. Så har vi sex upp, nej, åtta. Åtta upphöjt till är lika med sju femtedelar. Så. Vi kan använda eh, lagen i... Vad heter den? I uh, potenslagen. När vi har a dividerat med b upphöjt till x eller lika med a upphöjt till x dividerat med b upphöjt till x. Vi kan använda den. Så har vi 6 åttondelar upphöjt till x eller lika med 7 femtedelar. Så tar vi log till båda. Så log, 6 åttondelar upphöjt till x är lika med log eh, sju delar. Då har jag... Jag tar den ner. Så har jag x är lika med. Nej, inte än. Vi tar det sen. x log av sex åttondelar. Man kan förkorta det också. Eh, Log av, är lika med, log av 7 femtedelar. Så att om jag dividerar båda led med log 6 åttondelar. Då har jag x är lika med log 7 femtedelar. dividerat med log 6 åttondelar. Eller två fjärdedelar. Nej, tre fjärdedelar. Eller jag skulle skriva på det här sättet, x är lika med, jag skulle använda log 2. Så jag skulle skriva log, log 7 minus log 5 dividerat med log 6 dividerat med minus log 8. Och det skulle vi få negativ, ja, det blir för negativ. Eh, jag och har en annan lösning. Eh, men de har eh, löst på annorlunda sätt. De har valt att uh, byta. Att de dividerade med 7 istället och 6 på till x. Jag ska lösa den också för att visa att det går bra också att lösa. Den här är ungefär, säger de. Ska vi titta? Om ja, Vi kan hitta vår uh, skärm då. Okay. Här är skärmen. Ska vi titta om vi får exakt samma som de har gjort eh, i er bok. Vi skulle ha log 7 minus log 5 dividerat med eh, log 6 minus log 8. Vi skulle få negativ 1,17 istorer. 1,17. Ja, det fick vi också. Men eh, de har förenklat på annat sätt och jag ska lösa den så att ni, ni ser det. Jag okay. ska vi läsa eh, B enligt bokens lösning då så att eh, ni ser att det går att göra. Kom ihåg att den som jag gjorde är att det var 8 och 5 som jag dividerade både led den här gången jag ska dividera med 6 och 7. Okej, okay, så om vi dividerar det med 6 upphöjt till x. Och 7. Och här är det 6 upphöjt till x. Och 7. Så att vi får 5 sjunde del. Är lika med, den här blir 1. Är lika med 8 upphöjt till x dividerat med 6 upphöjt till x. Vi gör exakt samma som vi har gjort innan. Vi sätter in 8 sjättedelar i parentesen och sen upp hit till x. Eh, och då förenklar jag den här nu då. Eh, log 7, nej inte 5 sjundedelar. 5 sjundedelar är lika med log eh, 8 70-delar och till x, den går ner så har vi x log av 8 sjättedelar och log 5 sjundedelar. Så att om jag dividerar båda leden med log av 8 70-delar så får jag här skriver här jag, här har x är lika med, den här blir ett ja. Så får jag, vad blir det? Log av fem sjätte delar. dividerat med log av fyra delar. Jag har förenklat nu. Som eran bok säger, Ska kolla, Fyra tredjedelar, ja. Fem sjundedelar. Men jag skulle skriva ändå på det här sättet. Låg av fem minus log av sju. Dividerat med log av fyra minus log av tre. Jag tycker att det är mycket, mycket bättre att skriva på det här sättet.